Mitt första ölminne är ju dels naturligtvis att man lurade föräldrarna till att köpa ut öl till en och så hade man redan köpt från annat håll och så hade man gömt dem ute och så fick man 2 öl av föräldrarna och så hade man 4 i skogen. Så det är väl det första ölminnet. Jag spelade fotboll länge och då var jag med i sån här regionlag kan man säga. Då var jag kanske 15-16 och då åkte vi till ett bryggeri i närheten. Tittade på bryggeriet, luktade illa och allt möjligt. Men sen fick man dricka öl gratis då under några timmar då. Och det blev väldigt mycket. Ja, då var jag inte så gammal. Jag gick i skolan i Stockholm och den dagen de släppte mellanölet så sprang vi ner till mjölkbutiken och köpte en bira och smakade. Från början var det ingen åldersgräns alls. Det var bara att köpa. I alla fall i mjölkbutiken. Det var kul. Ja, alltså det är ju mellanöl för mig också. Jag är så gammal. Så att det var ju kanske första möjligheten att dricka alkohol överhuvudtaget liksom, som tonåring som man började. Och sen hade jag i mitt pojkrum så hade jag också den här klassiska affischen Vår smager en Tuborg bäst. Vägang. Så det är också ett ölminne. När vi flyttade ut här på landet så läste jag någon artikel i Land eller om det var Sörmlandsbygden och att det var brist på humle. Att mikrobryggerier efterfrågar svensk humle. Så, då tänkte jag nu har vi lite mark så jag kan börja odla humle. Men då tänkte jag då måste jag kunna brygga öl. Så det är där man använder humlen till. Så börjar man experimentera med det här och sen har det inte blivit så mycket mer med humleodlingen. Det var roligare att brygga öl. Vi började brygga öl som kompisgäng i samband med corona för att ha en hobby. Så det var våren där 2020. Vi bryggde kanske 4-5 stycken bryggningar med plasthink och kastrull innan vi skaffade ordentlig jästank, bryggverk och glykolkylor. Så det var i och med corona för att ha en hobby. Ja, det var då jag startade det här lilla bryggeriet som egentligen från början var ett projekt från min sida som kulturmålare. Att göra en porter som var mer kladdig. För att jag sysslar mycket med drickamålning och sånt då. Och då ligger ju ölen väldigt nära till hands där. Och sen så växte tanken med att vi kanske ska sälja öl. Och då krävs det ju en köksanläggning. Eller livsmedelsanläggning som det heter. Och då står man ju med ett kök. Och då är det väldigt lätt att bygga en bardisk och öppna en bar istället. Så vi valde att göra det istället för att sälja på bolaget. Ja, alltså Lennart, min svåger och kompanjon då, han har ju länge hållit på att brygga öl i källaren. Och så gick vi i pension samtidigt. Och så satt vi och språkade om vad man ska göra med all tid som man har. Och kom in på det här liksom med att vi hade en källare som då skulle renoveras. Och varför inte göra om en del då till ett bryggeri. Och sen fram och tillbaka ska man brygga för eget brygg. Men så bestämde vi oss för liksom att ska vi göra det ordentligt. Då ska vi ha in en öl på Systembolaget. Så vi satte ribban så liksom. På den vägen är det. Så blev det. Mm. Så ett pensionärsprojekt kan man säga att det är då. Vi lever inte på det här. Det skulle vi aldrig kunna göra med den här volymen. Det finns inte en möjlighet. Utan det är ett jätteroligt hobbyprojekt. Jag hade läst en artikel i Kemisk tidskrift. Där det i första hand var ett reportage om Skandinaviska bryggarhögskolan i Köpenhamn. Som jag alltså inte har gått på. Men tyckte att det där verkar ju intressant. För då insåg jag att öltillverkning är ju både jättefestlig processkemi och en produkt man kan känna för. Så att det där vill jag hålla på med.
Så det var helt enkelt en tidningsartikel som helt enkelt tände ett ljus. Men att brygga öl är ganska kul om man tycker att dricka öl. Men jag började först med 20 liters, något liknande fast det är 20 liter som den där brygskärlet. Men om man vill brygga mer öl, olika ölsorter, så blir det ganska jobbigt att dricka all öl själv då. Eller med kompisar. Så därför var det viktigt att din annan då sälja öl då. Jag startade ett företag som är ganska enkelt och läste mer lite litteratur och testade massa mer saker då. Sen började jag sälja öl till restaurangerna. Det roligaste var nog första ölen jag gjorde, som var en IPA med gojibär. För den var väldigt lyckad och det gjorde ju att man var väldigt taggad på att fortsätta och testa nya smaker. Jag brukar lite skämtsamt säga att jag skulle kunna heta Lucky Luke Brewery lika gärna som något annat. För det är så jag jobbar. Jag ställer mig och tittar på maltsäckarna och så bara det jag ser, det tar jag, kan man säga. Så att har jag ställt dem i en annan ordning, då blir det en annan öl helt enkelt. Och sen bara laborerar med mängder och så noterar allting jag gör, alla misstag och allting, så att man vet att man kan göra den en gång till. Och framförallt hitta egna smaker. Det är nyfikenheten. Vad som händer när man blandar olika sorter. Om jag tar bort något, lägger till något annat och se vad som händer. För man vill hela tiden jaga nya smaker, så är det. Det roligaste är de gångerna som vi är ute på lite evenemang och träffar de som dricker våran öl. För att bara brygga ölen och leverera den till Systembolaget. Och sen, det finns vissa sajter där man kan få feedback på Untapped, heter det då, så man kan se vad folk tycker om ölen. Det är en helt annan sak när folk kommer fram på ett evenemang i Nyköping och pratar öl och smakar våran öl och sådär. Och många gånger har ju de då tidigare varit på bolaget och köpt våran öl, så kommer de till oss live så att säga. Det tycker jag är det roligaste. Fantasi, alltså att man får verkligen den kreativa skapelsen liksom. När man väl kan processerna, då är det verkligen fantasin som sätter gränser. Och man kan komma på så många dumma idéer. Och så sen 2 veckor senare, och man smakar och man bara, det funkade. Det blir en grym öl. Och man bara låter fantasin flöda. Det är nog det bästa man bryggar. Det roligaste skulle nog vara egentligen när man träffar kunden. Som bara har varit inställd på att öl är en vanlig ljuslager. När man kan presentera nästan 50 olika stilar av öl. Och sen se det ögonblicket jag hade när jag förstod att det kan smaka så här också. Det är nog det absolut roligaste. Och här har vi ju frihet att göra lite vad vi vill och träffa kunden direkt på plats i restaurangen. Det är inte många bryggerier som får den chansen dagligen. Rent tekniskt så är det ju att det är skojig processkemi och en skojig produkt. Och man jobbar med smaker och det i sig är ju stimulerande. Men ska man se det i ett lite större perspektiv är det ju att vi tillverkar ju drycker som ju någon dricker upp och förhoppningsvis njuter av. Så att det är ju särskilt då i ett mindre ställe som det här med det direkta kundmötet, att man får ju se att folk tycker om ens produkter. Så det är ju, när man är i njutningsbranschen så är det ju den direkta återkopplingen tydlig. Som estradörers publikapplåder, fast med en viss fördröjning. Folk blir glada. Jag blir glad. Det är att dricka öl. Att dricka öl då, men att prata med många om öl. Men nu är det många grannar som stannar till och vill köpa någon öl eller honung. Så jag säljer öl för 50 kronor då. Och sen pratar man en halvtimme med dem.
Så man lär känna folk, grannarna, och det är alltid trevligt då. Vi är ändå ganska varierande. Vi är så pass stora så att man behöver göra alla saker, men man kan också hitta sina egna nischer. Att man brygger öl, man separerar, man tappar, man får hela tiden rotera, men den är bäst på det och den är bäst på det. Så kan man också säga, men jag vill fokusera på det här och utveckla det här. Och att man hela tiden får hitta nya vägar, nya problem som ska lösas. Det är varje dag. Det kan vara små, det kan vara stora. Men också att få följa produkter över tid och få utveckla nya produkter. Och att få känna, ja, men nu har vi jobbat på den här produkten i ett halvår. Vi har pratat om den, vi har tänkt på den, vi har provbryggt den, vi har kanske provbryggt den igen. Och helt plötsligt så finns den på systemet. Och det är en ganska härlig känsla när man säger, ja, men det här har ingen har vetat om det här. Vi har pratat om det ett halvår, men det är först nu vi kan få presentera den här lilla produkten till konsumenten. Men det är ganska intressant, för det är ett stort teamwork som vi gör mellan allihopa. Alltså, det är kontor, det är produktion, vi måste ju samordna alla de delarna för att få ut den här produkten. Och det tycker jag faktiskt är väldigt spännande, att det faktiskt går ihop sig i slutändan med så många olika inputs av råvaror, av etiketter, av tidsmallar, och det ska det. Och sen i slutändan så står vi ändå där och har fått ihop det här på ett bra sätt. Det tycker jag är fascinerande. Det svåra är nog att noggrannheten, den är väldigt viktig, så att man får aldrig glömma bort och notera misstag, för det är kanske det som är det nya receptet. Annars är ju ölbryggning egentligen säkert 90% göra rent och sen 10% brygga. Så att är man duktig på diska, då är det ganska lätt att göra öl. Att allt diskande. Ja, men det är just inte nog med att du är egenföretagare, vilket är klurigt nog, med all bokföring och liksom årsavslut och så, utan också just det här att du måste hantera allting, det svåra med att jobba med alkohol i svenska samhället. Det finns mycket byråkrati i Sverige på gott och ont, men just med alkoholen, ibland så känns det som att man målas upp som en skurk för att man jobbar med alkohol liksom. Om de har öl på fart så är det typ säg Spendrups som har all utrustning där. Alla tappgranar och bardisk och allt möjligt och kyl och så vidare. Och då vill de inte att någon annan säljer sin öl genom deras utrustning. Men det finns oftast öppningar att man får ta in ett lokal öl då, eller på flaska får man kanske komma in där. Det finns olika varianter. Men de har ju också sett att det finns intresse att ha lokalt tillverkat öl. Så därför har de släppt lite sina grafer. Ja. Den svåra delen med bryggeri handlar väldigt mycket om tillstånden, hygienregler, pappersarbete, avtal, allting, den här byråkratiska biten runt omkring. Så den biten är en jättestor grej. Jag skulle säga själva bryggandet och allting sånt, ja, det är inte jättesvårt att brygga öl och du liksom kan få hyfsade resultat på en hemnivå. Men att just försöka att liksom komma igenom alla de tillstånden, för du behöver gå igenom ungefär samma tillstånd om du är ett pyttelitet bryggeri som brygger liksom 50 liter i veckan versus liksom ett stort bryggeri. Och att gå igenom samma byråkrati, vilket gör att det belastas väldigt mycket med den tiden i början. Det svåraste med att brygga öl är att brygga likadant varje gång. Vi brygger så många produkter som matas på. De ska finnas år efter år. Massvis av volym ska ut. Det ska smaka likadant. Och det kan vara som så att helt plötsligt så smakar humlen inte likadant som den gjorde för ett halvår sedan. Helt plötsligt har malten ändrat karaktär. Men vi måste ju fortfarande se till att slutprodukten ska smaka likadant. Att vi hela tiden måste balansera
med vad vi har. Och att ha ett jämnt resultat över tid tycker jag är det svåraste, men det är också det som gör det intressant. Absolut, ibland brygger vi öl så vi bara brygger en gång och då kan man också antingen ta ut svängarna eller leka med den här humlen, vi har bara så här mycket. Bra, vi häller i den. Vi kan aldrig upprepa det här, men det var jättebra öl. Men att kunna upprepa gång på gång och göra bra öl, det är den absolut största utmaningen skulle jag säga. Jag tror att någonting som folk inte förstår om hantverksöl är just det att även om vi brygger öl och vi i princip säljer det till produktionskostnaden, så kommer den fortfarande vara i många fall dyrare än ölen du kan hitta på Systembolaget med marginaler och allting inkluderat. Och folk är extremt priskänsliga när det gäller öl fortfarande. Om man ska titta runt omkring, då är det ju framförallt ekonomin. Vi har ju haft en väldigt tuff tid med konkurs och det kom ju inte mycket av. Pandemin satte käppar i hjulet, vi kunde inte ha restaurangen öppen så mycket vi ville. Skulderna började växa, det kom inflation, det är energikostnader, allting har gått upp. Glasflaskorna steg till 3 gånger så högt pris. Det har varit tuffa år som ledde fram till det här. Så det är inte en enstaka samlad händelse. Det som varit spiken i kistan var ju den här sommaren. Vi hade ju räknat med att vi skulle ha en lika fin sommar som förra året och att restaurangen skulle kunna bära upp hela verksamheten, för jag stängde ju bryggeriet under sommaren som vanligt. Men tyvärr så regnade ju allting bort och kunderna kom inte. Det vart inga inkomster egentligen som kunde bära upp kostnaderna, så tyvärr fick vi lämna in en konkursansökan. Det var nog den värsta dagen i mitt liv. Men som tur var har vi ju fått nya ägare nu, så vi kommer kunna driva verksamheten vidare. Det var nog den bästa dagen däremot. Nu var det så när jag startade bryggeriet, när jag hade allting färdigt, hade jag lite muntliga avtal med en del restauranger, så jag tänkte börja i den änden och smyga igång det lite grann. Men just då kom det en pandemi som stängde ner alla restauranger. Där stod man med massa öl och sånt. Det var därför jag la in offerten till Systembolaget. Och de tog offerten och sen såldes det öl som aldrig förr den sommaren när gränserna var stängda. Så att det har gått lite upp och ner här med pandemin. Och sen i år vart det ju högre räntor, högre dieselkostnader, elkostnader som många bryggerier fick ju problem här i vintras. Dels har jag egen solenergi och sen har jag byggt allting själv, så jag har inga lån på verksamheten, så jag har egentligen inte sånt stort behov av att tjäna pengar. Jag överlever ändå. På så vis har jag klarat mig bra från de kostnaderna. Alltså vi har ju specialiserat oss på svensk humle. Och det har jag hållit på med i 5-10 år. Och testat. Men sen har vi också hittat 2 lokala humle. En kanske 3 kilometer bort och en 2 kilometer bort. Som vi har tagit rätt på och odlar. Det är lite speciellt med den svenska humlen, för att den har ju inte de här rena fruktiga smakerna, utan det är lite mer barr och skog och lite citrus kan det vara, men inte som i amerikansk humle. Så man kan inte bara fläska på med humle, för då blir det ingen bra öl. Man måste vara ganska försiktig med den svenska humlen. Jag skulle nog säga när jag får ta en riktig belgisk gäst och göra en traditionell ljus belgisk öl, det är det absolut bästa man kan göra. Den är lättarbetad, ger mycket smak. Man behöver inte stoppa i så mycket för att det ska bli bra egentligen. Gästen sköter allt. Jag gillar väldigt mycket att experimentera med havre. Och havre är en sån här sak som är lokalproducerat, billigt. Du kan hitta bra kvalitet svensk havre.
Jag gillar att experimentera med havre i olika stilar där du normalt sett inte hittar havre, så till exempel en havrelager eller liknande. Och vi har även jobbat tillsammans med våra grannar Marie och Stefan som producerar jättebra havre. Och kunna köpa direkt från dem och testa omältade ingredienser och få fram nya smaker. Så havre är en sån här grej som hur sätter vi liksom en svensk ölidentitet? Jo, vi börjar experimentera med det som vi har här runt omkring oss. Vi håller inte på att importera liksom, bara ingredienser från liksom, Tyskland eller Polen eller andra liksom, länder runt omkring. Att kolla på, kan vi producera öl på det som vi faktiskt har runt omkring oss? Den viktigaste produkten är processet skulle jag säga. För att det är där man också kan gå bort sig. Vi måste hela tiden hantera syrenivåerna. Vi måste hela tiden se till att ölen håller sin temperatur. Den ska hålla otroligt mycket kvalitetssäkring. Vi måste se till så att vi inte får in någon vildgäst. Det är liksom den absolut viktigaste ingrediensen. Malt, humle, jäst, vatten, absolut. Men det är nästan sekundärt i bryggning skulle jag vilja säga. Processen är king. Helst ska du ha en kombination av olika smaker som du kan testa till ölen. Typ någonting sött, typ en lite mörkare choklad. Någonting krämigt och gräddigt, typ en bra ost. Gärna med lite funky toner, typ en dansk ost. Och sen en ölkorv med bra sälta. Också gärna någon smak där som inte är för stark. Liksom. Men så att du har ett spann av smaker som du kan ha till ölen. För de kommer alla påverka ölupplevelsen olika. Det är betydligt lättare att kombinera öl och mat än vin och mat till exempel. Där ju vin har andra egenskaper. Medan öl då, särskilt öl med lite färg, har ju av kemisk-tekniska skäl så har det delvis samma smakbilder som stekyta till exempel. Så oavsett om man har rostade morötter eller stekt biff så är det samma reaktionsvägar och det gör att ölet och maten går ihop på ett väldigt fint sätt. Det är också lite beroende på ölstil, men det breda som man kan ha som är kanske lite tråkigt också, det är ost. Om du har en lättare öl, typ en lageröl, då kan du ta en lite snällare ost. Sen min favoritkombination är ju grönbuggelost och våran dubbel-IPA. När du har riktigt kraftig beska och mycket smak som får balansera upp sältan i osten. Den är nästan oslagbar. En ljusstark belgare, då är det gott med lite mögelost till exempel. Jag tycker ju väldigt mycket om barley wine och ost. För det går inte, alltså en parmesan och en barley wine, det är så gott så att man bara vill gråta. En ljuslager och en påse chips, det går också. Men det kanske inte har samma tyngd, samma liksom lyxkänsla. Men jag tror man kan kombinera nästan det mesta. Men ost och sälta är alltid sälta och öl är alltid en bra kombination. Men nej, jag skulle slå ett slag för parmesanen. Jag ska brygga alkoholfri öl. Därför det är en klar och tydlig trend i de flesta länderna. Det blir större och större. Sen går trenden tyvärr kanske ännu mer i de här uddaölen som är kanske någon blandning av läsk och sockerdricka och öl och fruktdryck och sånt. Det är säkert inte slut än med de här som nämnde mangoöl och ingefäraöl och kaffeöl och sånt. Den trenden tror jag inte slut än. Den tycker jag inte om riktigt, men den är inte slut tror jag. Det där skiftar så mycket. Men det börjar gå tillbaka mer till lageröl. Man går tillbaka mer till grunden. Förut var det att man skulle testa syrlig öl med frukt. Sen var det New England IPA. Man ska gå ifrån det traditionella. Det ska vara så grumligt som möjligt. Låg beska. Det skiftar hela tiden. Vi har ju alltid kört den traditionella stilen. Vi springer inte på trender så mycket. Vi har ju satsat väldigt mycket på lokala råvaror. Närproducerat, ekologiskt, svenskt liksom.
Så vi använder ju svenska kloner för humle och vi har malt från Varberg Kvarn och sådär. Allting är ju, det är Sörmlands bryggeri, alla ingredienser utom jästen är från Sörmland liksom. Så det tror jag kommer också. Och sen, vi är ju med i Sveriges oberoende bryggerier och jag tror vi är nu, kan det vara 150-200 medlemmar och sånt där. Och hur många småbryggerier fanns det för 10-15 år sedan? Alltså väldigt få. Så att det är klart att de här stora kommer ju alltid att finnas. Men trenden med småbryggerier kommer ju att vara kvar. Även om många slås ut nu, just nu stängs ju flera stycken som vi känner till i de här tuffa tiderna. Men trenden att det blir fler och fler småbryggerier, det tror jag håller i sig. Jag ser en stor trend i öl med mindre alkohol i. Och det är inte bara i Sverige utan det är även utomlands också. Folk vill inte helt enkelt gå upp på morgonen och må dåligt hela tiden. Det finns otroligt mycket skador på samhället och vi ser liksom en tendens till att yngre människor dricker mindre. Så jag skulle säga att det är en väldigt stor trend som vi ser. Men bara ta bort det här stigmat kring liksom alkoholfria alternativ som har funnits så många år. Och faktiskt liksom ge folk bara alternativet. Ja, det finns öl med alkohol och det finns utan. Och den trenden ser vi jättestarkt i Europa. Jag har svårt att se att IPA-vågen skulle ebba ut. Det är så pass etablerat så att det är numera att betrakta som traditionellt. Även om det är öltyper som knappast fanns för 20 år sedan. I alla fall inte i den form de finns idag. Jag tror nog att de kommande 20 åren så kommer vi se mer av samma, alltså mikrotrender när det gäller mer traditionella sura öl och sådant. Men jag tror fortfarande att de dominerande kategorierna i Sverige kommer vara varianter på IPA och ljuslager. Jag tror och hoppas på att hantverkstrenden kommer fortsätta och att den kommer kanske växa sig utanför ölnörden. För svenska ölnördar är fantastiska på att köpa svensk öl. De köper jättemycket internationell öl också. Men det börjar kännas som att det sprids lite mer ner till folket. Men jag vill köpa lokalt. Utforska den lokala öltrenden. Men vad har de för lokal öl här? Ja, men jag brukar ju dricka det här när jag är hemma. Men vad har de på det här systembolaget? Att välja svenskt och välja hantverksöl. Det är både hoppas jag tror på. Jag skulle säga att det är inte jättebra. Det har all potential i världen att bli, jag skulle säga, ölvärldens Toscana fast liksom i Sörmland. Och just nu handlar det väl väldigt mycket om att det är väldigt svårt att få lönsamhet i att trycka upp en liten bryggpub kanske i småstäder. Att faktiskt liksom få någon slags lönsamhet i det och inte liksom bara sälja stora bryggerier på kran eller liknande. Det som vi har positivt här är först och främst att vi har Varberg Kvarn som är en lokal producent av malt, vilket är jättebra. Så vi skulle kunna ha jättemånga personer eller bryggerier som faktiskt använder liksom lokala råvaror. Vi har till och med humleodlare i Sörmland också. Vi har närheten till Stockholm, vi har ingredienserna, vi har duktiga människor och vi har viljan. Men just nu så stoppas väldigt mycket det här i liksom regelverk och svårigheter i att få lönsamhet och liknande. Så kan vi skifta alkoholkulturen lite och kan vi liksom försöka att få folk med på det här tåget, då tror jag liksom att vi vid någon tidpunkt kommer kunna åka runt och göra lite roadtrips liksom och dricka och testa lite öl på lokala bryggerier runt om i Sörmland och kunna faktiskt vara stolt över den ölkulturen vi kan frambringa. Det är ganska utspritt öllän. Det är inte så många. Nyköping vi har 2 bryggerier. Eskilstuna har flera, men annars så är det oftast att det är små satelliter. Och att det kanske är lite långt som besökare att ta sig mellan de olika. Det kan jag tycka väger mot Sörmland. Samtidigt så tänker jag att Sörmland har ju en väldigt
gynnsam turism. Det finns många som vill komma hit till liksom de sörmländska skogarna och det är de man ska få med sig på öltåget också. Jag tror att Sörmland kan ha en ganska ljus ölframtid. Och jag tror också att den här mixen mellan större, mellan och pytte är hälsosam. Att alla ska inte göra samma sak utan alla måste göra olika saker. Det är det som gör att det blir intressant. För att om alla gör exakt samma då blir det ointressant och likriktat. Att vara på ett ställe där de brygger kanske 2000 liter per år medan vi som brygger över 1 miljon liter per år. Att den balansen ska liksom finnas. Att det är intressant med det, det är intressant med det. Det intressanta är det tillsammans. Så att även Sörmland har allt att vinna på ölkultur. Ja, Sörmland är nog med tanke på att vi ligger ju rätt bra. Vi ligger ganska centralt. Vi har lika nära eller långt till de flesta platser. Så det är väldigt bördigt. Det är ett bra dryckeslän. Det kan man se bara på om man går utanför ölbiten och tittar på äppelmust och sånt så är vi jätteduktiga på det. Använder för övrigt i en öl också. Så att jag har sörmländskt äppelmust i en av mina öl också. Jag tycker ju att det är nästan märkvärdigt bra när vi har långväga gäster som ser att vi har 22 fatölskranar och kan hålla ölet färskt i 22 kranar, så tycker de ju att det är märkvärdigt mycket, för det är ju ofta svårt att hålla 22 fatöl i rotation i en storstad. Så uppenbarligen så finns det ju tillräckligt många för att kunna ha ett så pass brett utbud som vi har. Utöver våra egna öl så har vi roterande gästöl, så att vi har serverat hundratals gästöl under de år vi har varit i drift här. Köper ju då gästöl från bryggerier som vi själva känner för eller har en relation till. Kamrater och kollegor eller sådana som vi tycker borde nå ut ännu mer. Väldigt bra. Alltså inte nog med att här i Eskilstuna så har vi Eskilstuna ölkultur som har funnits i närmare 20 år. Sen du har massor med andra bra aktörer i Sörmland som både är nya eller som har varit med sedan början av öl-Sverige som hantverksöl. Nils Oskar är en av de bästa bryggerierna i Sverige tycker vi allihopa i det här bryggeriet. Så Sörmland har jättemycket att erbjuda som öllän liksom.